Skeppshuna, Marcus Böja, fråga tre galna avåkare. Fortfarande stående 31 på andra platsen. Marcus Bernhardsson håller fortfarande ledningen.
Men det är lite mål där, vi har en som står där runt dig. Start nummer 61 är det som åker åt Alfanders väg. Och bara ni i ledningen, Bernhardsson. Men vem som har mest hittills i det här hittills, där går de med väg, bra start. Och det är 100... Ja, ska se, är det ner eller fram under Roten på andra ledningen? Jajamensan. Där var då, och vem har det bästa draget i bilen då? Matti Johansson, Haninge. Matti Johansson, får du Billy Lennartson och så blir lite kanonblas här bakom. Matti Johansson, så har vi en rullstorten. Sättesskunden har passerat och där sticker vi iväg. Och vem är det som får till det här? Inte Klasse Persson får en bra start i mitten. Men sen är, oj, här har vi en som bankat rakt in i däcken så står här. Det blir 150. Snabbaste plattan, ja, Bonny Larsson tillsammans med Reimann. Kommer de sida vid sida som Peter Lorentz i mitten. Men det är väl Mikko Reimann som har ledning i Lillforsen. Kommer snabbast av plattan då. Det är 52 uppe i ledningen. Christian Granfors, då är det Micke Hagberg. Från Haninge på andra platsen. Det är 7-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 
där. Ja, då har man igen gången med sig med gången. Och vi har Peppe Karlstad och Hansson hänger på med sin 99.
Jäklar vad fort det går. Här kommer de igenom mot förvan. Och så slickar han jordvallen där team. Ivan, så har vi Blondie. Vad gör han då? Han får ett Alfanders väg med sitt hopp. Han kommer ut på banan igen, ner på sista platsen. Men det är fortfarande i ledningen. Timan och växer och växer. Sackon bokar från åtta. Vägen mot. Räcker påslag. Han har befolkat. Kommer ut. Fortar ut där genom mot Sörman. Där vägen mot för Danelle. Och nu är Lundberg där. Lundberg ute i geografin på. Juniorerna upp på backen där borta. Och det är flera som har ledningen av. Är det fortfarande här? Här är det. Oh.
Och där på andra platsen har vi en helt stoppen över på sätt. Och det är fortfarande Rickardsson som får det då. Kjellis Fredberg som jagar på tredje platsen. Och sen är Morin som kommer där och börjar faktiskt Fredberg. Men det är fortfarande Rickardsson nummer 89 som har den andra platsen. Det är Robans varning, Wille Lennartsson. Kom på rycker undan där framme. Robans varning håller Wille Lennartsson bakom sig med BMW. Och BMW jobbar allt på en kant där. Efter att attackera då Wille Lennartsson. Men det är Robans varning. Och där har vi ett Loka Park. Och där har vi rullning mot Vidlund också. Men det är fortfarande Robans varning i ledningen. Wille Lennartsson. Och vem får bästa starten? De mycket jämn start. De är allihopa bredd nästan. De är tre bilar i bredd. Vem kommer låta? Är det Tingren eller Robin Larsson? Och så har vi Volvo som gör en starka hopp där borta. Det är bara inte dåligt. Där bär det iväg då. Vi åker fem varv damernas final och där kommer de mycket jämnt. Och det är... Digitalkamera som är uppe.